Mikael, så nu tack. God afton allihop. Jätteroligt att se så många återsamlade här. Det är jättelänge sedan kändes det om. Det är 3 år sedan vi var här sist. Då var inte de här eleverna så gamla så att de fick vara med i julspelet. Men nu, i år, är det dags för dem. Och ni ska se och höra snart vad duktiga de är. Vad de kan åstadkomma med mycket jobb och träning. Vi är jätteglada att vi får vara här igen. För senaste åren var inte det jätteroliga som ni vet. Förra året var vi jättenära på att vi kom in i kyrkan igen. Men då satte de stopp för oss för den här pastillen dök upp igen. Och så fick vi improvisera. Och det är vi jätteduktiga på i skolans värld. Så då fick vi ge oss ut i -5 sek någonting. Och sjunga ändå. Eller hur? Det gick ju bra. Ja, men nu i år tillbaka i värmen, och det är ju precis här vi ska vara, för det är ju det här fantastiska konserten som ni kommer att höra. Den får ju verkligen ut direkt i den här byggnaden, och det tackar vi Hallsbergsförsamlingen för att vi får vara här år efter år. Jätteroligt. Och snart närmar sig jul, och julen bär med sig trevliga budskap som glädje, kärlek, gemenskap. Och det tänker vi att vi ska försöka förmedla genom den här konserten. Och inte minst så är ju det här årets gottaste dag. Så jag tänker att vi passar på och inviger ljuset. Så från och med imorgon, då blir det bara bättre. Så då kör vi igång. Välkommen.
allmäktige kejsaren Augustus ville räkna alla människor som skulle betala skatt i det väldiga romarriket. Josef och Maria var därför tvungna att vandra från Nazaret, där de bodde, till Betlehem för att vara med i denna folkräkning. Maria var då gravid med sitt första barn. När de kom fram sent på kvällen fanns det inget ledigt rum där de kunde få bo. Thank you.
hade ju ingen kläder till det lilla barnet, så hon tog tygtrasor och lindade honom i dessa. Hon la honom i krubban på en bädd av halm och strå. Hon viskade i hans öra: "Du kommer att heta Jesus, precis som ängeln sa." Sedan sjöng hon en lovsång till honom. Thank you.
tändes en stjärna som syntes ända bort i Östland. Tre vise män satt den natten som vanligt och tittade på stjärnorna. Då upptäckte de den nya, stora stjärnan som lyste extra starkt. Thank you.
dig. Du har humret, men du är utan mig. Så jag brister dig, vi måste gå vår väg. Till kungen och skolan utan masaren. Himmelriket finns med mig i mitt hjärta. Lida blod och skam, lida där och skratta. Thank you.
Thank you.
när herrarna gick tillbaka till våra jorden tyckte de att den mörka natten hade blivit så ljus. Och framför det här
ikväll. Och det får jag säga stort tack för. Det är roligt när ni kommer. Och det återstår väl egentligen för mig bara att säga tack för idag och önska er alla en riktigt god jul och ett riktigt gott nytt år från alla oss som jobbar här i kyrkan i Hallsberg.